Tao khư mu. Chỉ còn à? Không quá, chỉ còn lên này. Chỉ còn à? Ngồi cái cái này đây. Chalu ta khoi nei. Hello. Ta khoi nei. Ta klabo, ta khoi di do ra. Okej, kom. Jag tänker hjälpa att komma upp här. Vågar inte tracka slangarna? Ja. Jag trackar på slang. Oj, det tungare. Samma så här tror jag har dit där. Det är bara Okej, for Islava! Ska vi köra? Eller Det här är en kul båt. Jag kan är det kul båt? Ja. Den här är inte en ubåt. Den här kan inte gå under vattnet. Den här. Okej. är det Det är ju för... Robin? Nej. Jag var böjligt. Nu är jag 3 och då måste jag böja. Du måste... Nej, det går. Fan, inte så måste jag från. Det är inte där papper, det papper. Det är båt. Det är Det papper. är båt. Här. Jag vill ha. Okej. Kom då. Jag vill ha. Kom då. Så går vi nästa gång vi ska öppna. Vi ska bara knäcka. Det går väl. Okej. Men okej. Không mà nhà mà thưa đó là nhà. Chưa cha. Hayati. Det är nästa gång vi ska ha. Sen så här det kommer nästa. Cha. Udah cha lele. Det går det. Cara, mà con lười mà còn ra rồi. Nó có cái phó mà sang là chị. Det här är lås jag sen. Du kan låsa det alltså. Jag må låsa. Du må laga längre alltså. Du kan här. Okej, så då kan du. Men det är så kul det var det här. Så kommer jag nacka. Jag kan hålla.
bak jag kan gå till bussen. Vi har inte buss. Ke bos? Mari biar. Kau bo. Du kan inte med en, du kan inte. Låt den där då. Baba. Hur ska jag komma förbi då, Baba? Kau tu. Eller är det... Det är kul. Udah kan tora aja nih. Kiri.